Ja, det kan man ju alltid fråga kring militära övningar. Mot vilken hotbild? Därför att vi skulle kunna agera på ett bra sätt. Vi samlar erfarenheter och vi kan använda det materiellet som blir dyrare hela tiden och som vi nu har. Att vi kan använda det. Och jag skulle referera till det att när det finska försvaret anser att detta främjar deras kapacitet och kompetens, då börjar jag inte ifrågasätta det. Hatprat är alltid fördömligt och det är ett kort steg från det till hatagerande. Jag har inte hört eller vet inte vad denna person som du nämnde har gjort. Men utgångspunkten ska vara tydlig. Vi är för frihet i tal, men det får inte användas till att ägga till våld, hat mot folkgrupper eller personer.